3330 eller 5339 eller 5324. Ser du den här nu då? Diagrammet här igen. Visar antalet deltagare som sprang långlopp i Sverige. Förklara varför diagrammet är vilseledande. Jag hittade två där som kanske vi kan använda. Vi ska titta på den här toppen. Vi sätter in. Så. Det ser ut som. Ja, kanske lite. Så. Om man tittar på 324 000 där. 893 och 441 578. Man kan se att det är bara några tusen skillnaden mellan dem. Men om man tittar på staplarna, det är nästan dubbelt så lång, eller mer än dubbelt så lång. Här till exempel, den här är nästan bättre. Dubbelt så hög. Men det är inte det. Det ska vara 600 000 om det är det. Här ska vara, om det är upp hit är 324 000. Och det måste vara här 648 000. Cirka i alla fall. Men det gör den inte. Det är bara 399. Det är därför det är vilseledande. Därför den här representerar ju 324 000. Eller 25 000. Så det är därför det vill se ledande. Det är nästan så dubbelt här. Men det var några tusen. Ja. Jo. Så är det. Sånt händer.